Hej och välkomna tillbaka, ni uthålliga. Och först ska jag göra så här. Hej Maja, vi saknar dig. Hoppas knät blir bättre snart. Jag vet att hon följer oss på nätet. Maria Hell som skulle varit här och vara min pandang i och moderera den här övningen. Nu har jag en god hjälp av professor Gunnar Karlsson som kommer att också presentera vår agenda. Så varmt välkomna. Vi ska försöka hålla igång er. Det är inte vi här framme som vill prata utan nu vill vi att det är ni som ska vara pratsamma och ha frågor. Och varför en agenda om internet? Jo, det var 6 stycken som drog igång och kände ett behov av att alla pratar om internet, alla pratar om digitalisering och internet of things och alla verksamhetsplaner, affärsplaner innehåller mycket om hur man ska bli bättre på att nyttja nätet. Och vem tänker då på nätet i sig? Vem tänker på att internet också har en infrastruktur som måste hänga med i utvecklingen för att vi ska kunna göra allt det fantastiska som vi vill göra? Och det var det 6 personer som hade de här funderingarna och formulerade då en ansökan till Vinnova för ungefär ett år sedan. Och fick agenda, finansiering och jag fick frågan om att projektleda det arbetet. Så tillsammans har vi då jobbat fram en rapport och för många av er kanske det känns som att det är en hög flumnivå. Den är spännande därför att vi har varit en bred referensgrupp som har jobbat med den. Vi har haft, det här kallar vi väl då den 7:e workshopen i princip. Vi har samlat de här intressenterna dels för att försöka enas om en nulägesbild. Vad menar vi med internet? Hur kan man på något vis använda samma ord för att beskriva det som vi diskuterar? Väldigt ofta pratar man ju om samma saker med olika ord eller om olika saker med samma ord. Och för att det ska bli någon tyngd i argumenten så är det faktiskt rätt bra om man försöker ensa den här bilden. Och sen, vem? Vad behöver göras? Och vem kan göra det? Det har satsningsbehoven finns här i. Så att med det bagaget så hoppas vi nu på hjälp, mer hjälp av er för att få ytterligare kött på benen i de här diskussionerna. Men först så kommer Gunnar att presentera det vi har kommit fram till. Och Gunnar Karlsson är professor på KTH. Teletrafiksystem, det är faktiskt himla trevligt tycker jag. Gunnar kommer alltså moderera ihop med mig efteråt, men du får några minuter på dig att gå igenom det vi har använt ett helt år på att försöka konkretisera. Och som ni, om ni inte har tagit den, antingen kan ta ett exemplar eller läsa på i stiftelsens hemsida. Om ni söker på Swedish Agenda så får ni upp den där. Så, varsågod, så återkommer vi sen när vi ska försöka diskutera. Ja, tack. Som Ylva sa så är detta resultatet av ett arbete som innefattar flera tiotal personer som varit med i referensgrupper på arbetsmöten. Och nu ska ni få en del sammanfattning av mig så ni får hela det här sammanfattningen eller innehållet filtrerat genom en persons oförstånd så ni får kanske leder till frågor i alla fall. Vi har haft en vision och omfattning och avgränsning. Visionen är väldigt enkel. Det är ett internet för allt, alltså alla typer av enheter, prylar, saker och allt vad vi kallar dem. Och alla, det är i alla fall personer ingår, men kanske även djur och levande varelser. Så det är inte speciellt begränsande i sin vision. I omfattningen så är vi intresserade av det som vi kallar infrastrukturdelen. Alltså det är någon typ av standardiserad enhet som ger stöd för andra typer av tjänsteanvändningar. Jag ska konkretisera det i nästa bild. Och vi har strävat efter att hitta största gemensamma faktorerna för den här infrastrukturen. Så att behov som finns delas av flera användningsområden är sånt som ska bakas in i en infrastruktur. Vi har avgränsat oss genom att säga att det som är specifikt för sektorer, det ska däremot inte vara i en infrastruktur. Och vi illustrerar det genom den här solbilden där vi har infrastrukturen i centrum och sen så kan den växa ut. Så när det identifieras gemensamma behov hos flera sektorer så bör det vara en del av infrastrukturen. Och det som finns kvar ute i sektorerna, det är sånt som är unikt för varje enskild sektor. Om det är hälsa, välfärd och alla olika områden som ni kan tänka er. Vikten med det här är att vi bygger upp så stora gemensamma baser som möjligt i en gemensam infrastruktur.
Alternativet är ju i många branscher att vi får de här sektorspecifika lösningarna som kan gå ända ner till en fysisk infrastruktur. Vilket innebär att vi har lösningar som inte är förenliga med varandra. Vi får sektorer som är inlåsta i vissa tillverkares system som de levererar och har svårt att byta. Och när branscher också hänger ihop så är det svårt att få dem förenliga därför man har löst vissa problem med på olika sätt som är svåra att överbrygga. Den här infrastrukturen sen har vi tittat på en slags skiktad struktur. Det blir mer av en lök i detta fallet, en vanlig protokollstapel. Där vi har satt längst in ändliga resurser som till exempel säker tillgång på elektricitet som är en viktig del. Allmän egendom ska vi säga till exempel spektrum för mobila kommunikationer. Vi har en fysisk infrastruktur som är enkelt uttryckt. Det är kablarna, det är routrar, det är servrar, det är lagringsutrymmen. En tjänsteinfrastruktur där det är nätets egna tjänster, till exempel DNS som kan ingå. Och sedan ovanpå det tjänster som en del kommer dyka upp i satsningsområdena, till exempel för hantering av accesser, resursstyrning och vad det kan vara. Den här bilden kan man också angripa då från olika vyer eller olika perspektiv. Och framförallt så har diskussionen rört ett tekniskt perspektiv och i viss mån även det affärsmässiga perspektivet. Men det finns naturligtvis även juridiska, legala aspekter på en infrastruktur. Vi har haft förmånen att ha Ylva Hambraeus Björling som projektledare för det här. Så det har varit väldigt trevligt arbete. Staffan Jonsson har varit koordinator och projektgruppen består av Staffan Hagnell från .se, Per Gunningberg från Uppsala universitet, jag själv, Anna Brunström som är här från Karlstad universitet, Bruce Horowitz från Telia Sonera som också är här och Ignas Thomas från Ericsson. Och den här referensgruppen som jag nämnde, sin är listad här, det är kanske många namn på en gång. Men vi är väldigt glada för att våra kollegor i myndigheter och företag har tagit tid för att ställa upp i våra arbetsmöten och dela med sig av sin kunskap. Motivationen att titta på en infrastruktur är att den är viktig. Internet är en kritisk samhällsinfrastruktur. Det är väldigt mycket som nu bygger på att internettjänsten finns där hela tiden. Och den är viktig också för framtiden därför att vi går mot en ökad digitalisering av samhället. Inom mycket av de offentliga tjänsterna, inom hälso- och sjukvård och allting, skola, högre utbildning som jag själv är verksam inom, så digitaliseringen bara börjat och det finns väldigt mycket som kommer ske framöver. Så att infrastrukturen är väldigt viktig för det här ska gå vidare. Sen har vi det dilemmat med alla infrastrukturer. Det är bara att titta på våra vägar och broar så att så länge allting den fungerar och allting löper bra så tänker man inte på den. Och ibland så tänker man inte på att den behöver underhållas. Och vi vill inte riskera det heller med internet att det fungerar ju nu och det fungerar nu. Oj, nu fungerar det inte längre utan du måste hela tiden ha framförhållning. Och vi ser att det är ett dilemma med infrastruktur att de tas för givna. Och därför det arbete som nya tekniker och liknande, den uppmärksamheten de får av statliga finansieringsorgan som till exempel Vinnova då, som sponsrar det här agendaarbetet, leder till att de inte satsar på ett område som behöver bibehållas kompetens och behöver fortsätta att utvecklas när det redan finns i drift. Sedan har ju då Sverige en roll att delta i utvecklingen av internet. Vi måste naturligtvis se till att internet svarar mot vårt samhälles behov. Vi har en ansvar också att bidra med vår kunskap och kompetens globalt. Och sen har vi kanske kopplat det första samhällsbehov där också våra medborgares integritet, säkerhet och rätt till ett privatliv som kan skilja sig mot andra länders syn på de aspekterna. Vi utmynnade i 6 stycken satsningsområden från de här arbetsmötena och de skär området infrastruktur på lite olika ledder så jag ska bara gå igenom dem i den ordning som de står här. Vi har sett att, som jag nämnde, att forskning och innovation och utveckling är någonting som måste löpa vidare.
det är inte bara forskningen som gjordes för 10 år sedan som ett avslutat kapitel, utan det måste finnas forskning fortfarande om grundprinciper och teknik. Internets grundprinciper går ju tillbaka till ARPANET på sent 60-tal och 70-tal i USA. Och kanske bör man fråga sig om inte det finns andra nyare principer som bör komma in. Vi har behov av skalbarhet i kapaciteten. Trafiken växer kontinuerligt fortfarande. Vi har behov av tjänstekvalitet därför att mer och mer kritiska processer läggs över internet för industriell processstyrning, larm, övervakningssystem. Och vi har ett stort behov av skalbarhet i antal enheter nu när alla olika saker knyts samman via internet. Ericsson pratar ju känt om 50 miljarder enheter till 2020 eller 2025. Och det verkar inte vara marknadsföring, utan det verkar vara ganska realistisk uppfattning. Aktiviteter som vi föreslår här, det är just ett forskningsprogram inom de här kärnområdena. För det finns ingen forskningsfinansiär som stöder den typen av forskning idag. Vi har sett också ett behov av att skapa mötesplatser där alla olika intressenter som forskare, utvecklingsföretag, konsulter, användargrupper, myndigheter kan träffas. Ungefär som vi träffades i våra arbetsmöten för att identifiera behov som kanske kräver ny forskning eller kräver tillämpning av teknik som är känd men inte så spridd. Så att vi får en dynamisk process där internet fortsätter utvecklas i våra miljöer. Och en tredje del här som är kopplad då till innovation och även till entreprenöriell utveckling är ju att använda sig av det här innovationsupphandling för att få ut teknik tidigt. Det är väldigt lätt att man köper en teknik som är beprövad och det finns många rationella skäl för det. Men det är också låsande där det finns bättre innovativa lösningar som inte kommer ut om inte någon vågar ta risken att pröva sådana lösningar. Och till exempel skulle det kunna vara en roll för i alla fall delar av offentliga sektorn att vara mer aktiva som innovativa upphandlare. Nästa satsningsområde är identitets- och accesshantering. Och det gäller då vem som ska få tillgång till ett nät och till data. Det kan vara vem som ska få tillgång till ett nät i en skola till exempel, där naturligtvis eleverna ska ha rätt till nätet. De ska inte ha tillgång till all data, till exempel de ska inte ha tillgång till betygsdatabasen på skolan. När vi föräldrar kommer till skolan så kanske vi ska ha rätt till nätet, men bara under de tiderna när skolan har föräldramöten till exempel. Så styra tillgången på ett smidigt sätt. Och där var uppfattningen att det finns väldigt mycket bra lösningar tillgängliga, men de är inte spridda i samhället. Så att satsning här skulle vara att sprida och föra in de lösningar som finns tillgängliga. Och det kräver då att man måste ta fram exempel på lösningar, definiera riktlinjer så man ska se hur olika lösningar, vilka ändamål de uppfyller och stöder. Och vilka standarder som används. Nästa satsningsområde är internetaccess. Och där vet ni att köper vi internetaccess 8, 16, 64 megabit i sekunden. Och det är hur vi specificerar internetaccess. Det säger inte att vi kontinuerligt kan hålla på och strömma data till exempel på de hastigheterna. Så vi har en väldigt enkel syn på vad accessen är. Den definierar en teknisk bittakt som man kan föra över på en förbindelse. Men den säger ingenting om faktiskt vad den genomströmning man kan få ut av den. Den säger ingenting om fördröjningen på de förbindelser man har till vissa välkända mätpunkter. Den säger ingenting om tillförlitligheten i förbindelsen som vi får. Även säkerhet och nivå och även servicenivå hos den som erbjuder tjänsten. Att hur snabbt kommer de lösa problemen och vilken tillgänglighet har de i stödtjänsten när man ringer dem. Om vi skulle då definiera internetaccess på ett mer fullödigt sätt så behöver vi naturligtvis verktyg för att verifiera att det uppfylls. Idag finns bredbandskollen och den svarar mot den specifikation av tjänsten som vi har. Den mäter vilken hastighet man får ut av den bredbandstjänst man har. Men allt eftersom vi specificerar accessen på mer i flera parametrar så behöver vi också ha motsvarande system som kan mäta och verifiera. Och att de här systemen också
är tillförlitliga så man kan använda dem eventuellt i att man ska gå till allmänna reklamationsnämnden eller ett företag som vill begära skadestånd från en internetoperatör, att de här verktygen ger tillräckligt underlag för en sån process. Och här tror vi också att offentliga sektorn kan bli föregångare genom att definiera termer, och man kan sätta upp paket att det här är ett internetaccesspaket för en skola med storleken 500 elever eller färre. Det här är internetpaket för en skola av större storlek. Det här är internetpaketet för ett äldreboende och så. Och så att man gör det enkelt för de som ska upphandla access, internetaccess, att hamna rätt och inte behöva själva parametrisera de här flera parametrarna som kanske kommer fram i det här arbetet. Nästa satsningsområde är resurshantering i privata nät. Och vi har ju mycket privata nät. Våra hemmanät är ofta sånt som vi äger och vi administrerar dem oftast själva. Även skolnäten är också affärsnät. Privata nät är naturligtvis de här stora intranäten som företag har, men de ofta i alla fall professionell stödfunktioner som hanterar dem. Men där ser vi behov av standarder som gör att man kan få lösningar som är enhetliga över marknaden. Så dels så att om man vill byta utrustning eller man vill köpa till utrustning så är den förenlig med den som redan man har i sitt hem till exempel. Resurshantering kan vara en sån sak som att vid hemsjukvård så vill kommunen sätta upp ett larm eller en övervakningskamera eller någonting i lägenheten, och att man då ska kunna ge resurser till den enheten i det här privata nätet till exempel. Förslaget inom detta området är att helt enkelt visa upp vad som går att göra. Att göra någon typ av proof of concept för ett hem eller någon annan miljö där man kan visa att man kan styra resurserna i nätet. Och även koppla till tidigare området på access till data och till internet i ett paket. Nästa område är privatliv och digital spårning. Det berördes ju också den tidigare panelen som var här under eftermiddagen ganska mycket. Och vi, i diskussionerna så var det nog en väl utbredd syn att det är inte ett speciellt bra skydd för våra privatliv och vår integritet. Och att det kan också vara begränsande i digitaliseringen därför folk inte får tilltro till nätet och därför väljer bort annars bra tjänster därför de inte tror att det kan missbrukas, det data som samlas in kan missbrukas. Till exempel då en övervakningskamera för hemsjukvård i ett hem, att ingen annan kan komma åt bilderna från den till exempel. Här har vi sett ett behov av att hitta gemensamma säkerhetslösningar så att vi inte får de här sektorspecifika lösningarna utan att det blir infrastrukturlösningar. Det behöver inte vara en lösning, för en lösning kanske inte fyller alla ändamål, men identifiera vad är stora användningsområden och vad är lösningen för de användningsområden, så man hittar mindre paket än applikationsspecifika lösningar. Och det gör det enklare för den som sen ska utveckla applikationen att man vet vad för lösningar som redan finns på plats och vad man ska utveckla mot existerande lösningar. Ett förslag var också att skapa någon typ av clearinghouse, jag kallar det registrator här, där företag får rapportera in vilket data de samlar in om personer. Så man kan gå dit och se, okej, vad samlar Skatteverket för uppgifter om mig? Vad samlar Svenska Dagbladet för uppgifter om mig som läsare? Och så kan man se det, och kanske också en mekanism som kan be att de raderar det datat som de har, men de inte tycker att det är något som de ska ha tillgång till. Så sista punkten är standarder, och i kommunikationssystem så är ju standarder väsentliga därför att det går inte att bygga system och få dem att fungera ihop från olika tillverkare om vi inte har standarder. Det finns ju både öppna och de facto standarder, och många branscher har standarder, men de här sektorerna jag pratar om har sina standarder. Men standarderna löser sektorns problem, och sen så när sektorer går samman eller behöver anslutas till varandra så är de här standarderna inte förenliga. Utan det är viktigt att vi har standarder som är så breda och generiska som möjligt så att de stöder flera sektorer, alltså del av den infrastruktur som vi skissat på.
Vi ser ett behov av att av en svensk medverkan i standardiseringsorgan. Och det är klart, om vi tar ett företag som Ericsson, så är de ju väldigt aktiva i standardiseringen på ITF och 3GPP för mobilsidan. Men de agerar naturligtvis utifrån deras affärsmodell, och det ska de göra. Men det behöver också representation som kan representera någonting mer allmänt. Användargrupper till exempel. Och svenska myndigheter tror jag inte alls är aktiva i standardiseringen. Här finns ju också ett behov av att validera och utvärdera standarder. Det görs många standarder. Flera standarder kommer inte till användning någon gång. Om det finns olika standarder, exempel de facto, det finns olika standarder som löser ett och samma problem. Vilket ska man rekommendera? Är det någon skillnad? Och någon typ av bokföring och klassificering av standarder som man kan rekommendera som blir så förenliga som möjligt, därför att de växer upp på olika håll och kommer från olika segment, och vi vill försöka få någonting som motverkar fragmenteringen som lätt kan bli framförallt inom de facto standarder. Och en sista rekommendation är att man ska försöka införa system som bygger på öppna standarder, och att offentliga sektorn här igen har en möjlighet att vara föregångare i det. De har alla behov av det, därför att de lätt blir inlåsta annars i företagsspecifika lösningar som kan vara dyra på lång sikt, som inte utvecklas lika snabbt som teknikfronten utvecklas, därför att just därför att det företaget har sin inlåsta marknad och behöver har inget förändringstryck på sig. Medan med öppna standarder så kan man hela tiden ha system som utvecklas. Man fångar upp det bästa på marknaden för varje enskild förbättring man vill göra. Och det kan vara till exempel ett krav från den offentliga sektorn att de lösningar som inhandlas ska uppfylla då vissa givna öppna standarder för att överhuvudtaget komma på tal vid upphandlingsförfarande. Och det är den typen av standarder som då måste identifieras i den övre punkten där uppe. Så, för att sammanfatta, jag vet inte om jag har klarat mig vid tiden. Tycker vi att det behövs en nationell satsning för att göra en global påverkan på hur framtidens internet ska gestaltas. Vi ser också att det här leder till nya affärsmöjligheter. Svenska företag är allmänt sett duktiga på internetteknik, och vi ser nog att det kan vara ytterligare tillväxt inom många områden av de som satsningsområdena som jag har gått igenom. Så finns det affärsmöjligheter inom flera av dem. En del väldigt konkreta och väldigt nära till marknaden. En del kanske kräver forskning och utveckling. Men att man även ser till innovationsaspekten och möjligheter till nya företag i den här branschen. Och sedan, som ni förstår av flera av de punkterna, så finns det ett stort behov av koordinering. Någon form av samordning av insatser, till exempel i standardiseringsarbetet som jag nämnde. Jag har nämnt specifikationer för internetaccess. Att vi får de här paketen av internetaccess eller en internetaccess som är specificerad i flera parametrar än endast bittakt. Skydd för privatlivet. Och pådrivande i processerna just att vi får in system som bygger på öppna standarder för identitetshantering och för resurshantering, vad kan vara. Och även att vi ser att det här med innovativ upphandling också börjar hända, i alla fall vad gäller internetteknik in i offentliga sektorn och förhoppningsvis också i den privata sektorn. Tack så mycket. Tack Gunnar. Det är ju, tycker jag, notervärt då att den heter Swedish Agenda for the Future Internet. Inte Agenda for the Future Swedish Internet, för det är ingen som vill ha ett Swedish Internet, utan vi vill ha ett globalt internet. Men det här är ingen lätt materia, och jag vet inte hur många av er som sitter i publiken som har hunnit titta någonting på det här arbetet, men har ni någon som har någon spontan fråga till Gunnar utifrån vad vi har jobbat då med
i framtagningen. Jag tänker försöka få er att inte vakna, för jag hoppas ni är vakna, men att ta chansen att ställa frågor, för att det är er. Vi har gjort det här. Det är er vi vill få. Vem ska utföra det här i praktiken då? Ja, det är det vi vill att ni ska hjälpa oss att fundera kring. För det är ju så att infrastruktur i vanliga fall ägs ju ofta av någon. Mm. Och den har ett ansvar att se till att infrastrukturen hänger med i utvecklingen. Här har vi en infrastruktur som ingen äger. Och då är frågan, vilka konstellationer måste vi skapa för att vi ska kunna få en infrastruktur som svarar mot det här fantastiska behovet som ju alla pratar om? Och du sa det, alltså, jag brukar säga IT det funkar som bäst. När det funkar som bäst så vet man inte om att inblandat. Så är det ju med infrastrukturer. Men när det inte funkar, då är det ju en katastrof. Och privat har jag flyttat nyligen och jag har ingen internetuppkoppling. Jag har ett fantastiskt bra wifi i huset, men jag har en internetuppkoppling som klipper. Och det kan jag tala om att då åker vi någon annanstans och jobbar.